Det här är historien om mig, Guldspira. Och de fem barnen som reser från Frostmofjället ut i världen. Jag ska försöka vara stor och stark, men just nu så vill jag bara hem. Kom allihopa. Kom och värm er. Allihopa. Vi är på rymden. Vi jagade av fattigförsörjningskommittén och polisen. Säg inte att vi är här. Om jag bara kunde få berätta för er om vilka fantastiska människor vi möter på vårt äventyr. Och några av dem är underbara och några är bara liksom helt så... Men det spelar ingen roll, för ett äventyr är ett äventyr. Kom, ska ni få se. Ni får stanna tills stormen har dragit förbi. Greta! Ni på min mark, vilka är ni? Jag vill inte! Rör henne inte! Ta det lite lugnt här, vi har ju lite kul. Jag vill så gärna få berätta den här historien för er. Jag vill att ni ska träffa mig, Guldspira, och de fem barnen. Så skynda er och kom. Vår resa börjar 15 december. Och vi fortsätter på ett äventyr ända in i februari. Så försök inte, smit inte. Kom, följ oss. Kom.